jag lägga i. Skämtar du? Skämta vad? Vi ska åka nu. Kan... 2 timmar. Minuter. Okej. Okay. Minuter. Ja. Hej solstråle. Hej. Vem är det? Det kommer jag förklara sen. Du måste köra för jag har ingen körkort, så hopp in. David, du ligger inte på plussidan just nu, det ska du veta. Okej, Kakan, nu befinner vi oss på Göteborgs fiskaktion. Som du kan se av alla måsar här. Och doft. Och doft. Det här är Johan Malm. Han har en restaurang i Feskekörka. Mm. Och ska hjälpa oss att ropa hem lite fisk på aktionen som vi ska käka till lunch. Vi ska köpa med oss fisk till José som är en japansk restaurang. Ja. Och vi ska ge honom en liten utmaning så han ska laga den fisken vi köper nu till oss till lunch. Så vi kan köpa det vanligaste utan vi ska liksom köpa... Vi kan hitta något knasigt, ja, tycker jag. Det var en ful den. Alltså, det är som den här imorgon. Nej. Här har vi en sprängfärsk makrill som förmodligen är fiskad någon gång i natt. Vilket man kan se på gälarna framförallt. Du ser att de nästan är blodiga. Om den hade varit en vecka gammal kanske, den hade varit gråaktig. Och det vill man inte ha? Det vill man inte ha. Men hur är liksom kvaliteten här nu då? Hur ska den kännas? Makrill ska ju vara hård och stönsig. Ja, och det är den här. Det är den. Och om de inte är det så är de... Men de mjuka och slappa och blöta och äckliga. Då ska man inte... En sån låda ska man inte ropa här. Den ska man inte ha. Ja, nu är vi helt fullärda på ämnet fisk, så nu gäller det att börja buda så att vi kan få äta något till lunch också. Kakan känns taggad så hon kommer leda det här och jag tar baksätet. 36, 37, 38. Ja, du får inte nicka. Va? Hatbrott! Vadå jag får inte nicka? Du får inte nicka. Nu ska vi se, det kan vara go time nu, det kan vara go time nu. Vad är det? 5 kassar igen, är det 44, ja. 4, yes. 50, yes. 50, 6. Tycker du fisk? Yes! Satt den! Snyggt jobbat, Kakan! Kan jag få en applåd? Nej, ni är för spontana. Okay. Ja, tack så mycket. Ja, det här var min, det stämmer. Tack, tack, tack. Okej, 300 spänn, men det är ändå ett bra pris. Alltså, här har vi ju mat för liksom... Vi har mat för hela veckan nu. Vi kan ha dem på ditt rum och så kan vi sitta och... Liksom Gollum. Gollum, Harry. Ta försiktigt. Ja. Det kändes som du hamnade i ett... I ett stim. Nej, men i ett vitt flow. I ett köpmani. Absolut. Men att tänk bara... också att det här var första gången och jag blev så bra. Jag kunde köpa så mycket fisk första gången. Ja, men det där gick ju skitbra. Innan vår fisklunch så har jag bokat på en ostronöppna lektion med Johan som är svensk och nordisk mästare i denna ärofyllda gren. Okej, ostron, hur gör man? 1000 frågor ostron. Ska vi börja med lite självförtroende? Ja. Det är våra svenska ostron som vi ska öppna idag. Så dricker vi såklart en ostronporter ifrån Grävesta. Samma ställe där ostronen är plockade. Grävesta. Sen har ju David kommit på en sån kul sak här i bilen då, en sån här liten ordvits eftersom vi är i fiskekyrkan och fisk och skaldjur och så va? Så säger man ju inte skål nu liksom, utan man säger ju skal. Nej, man säger inte skal. Skal. Nej, David, du får backa. Skal och välkomna. Nej, tycker du att det är helt okej skämt? Jag har nog dratt den 342 gånger. Det var en som skrattade en gång. Och det var David Sundin. Ja, skål. Ja, där kan... Skal. Åh, jag hatar dig. Ostron ligger ju såklart på botten. Mm. Någonstans alltifrån en halv meter till 10 meters djup. Lättaste sättet att få upp dem här på, det är en kort kniv, platt, rätt in i gångjärnet. Trycker till lite försiktigt så man får upp gångjärnet. Sen så kör man kniven upp i locket. Häller av all den första vätskan. På mig, inga problem. Så då lägger man bara ett litet försiktigt snitt här. Så är ostronet loss. Oh. Jag har aldrig sett ett så fint ostron i hela mitt liv. Så här stort har jag aldrig sett. Fattar att det är någon jävel. Någon var den första som bara, vad är det här? Hittar ni i vattnet? Öppnar den och bara, vet ni vad? Där ska jag smarra i mig.
Det fingret ska du nog försöka akta om du vill ha kvar det. Har man små händer fattar man dåligt. Det var en tråkig ordvits för första gången på den här resan. Där, slappna av. Där, slappna av. Slappna av. Så. Låt det. Där, slappna av, låt det. Så trycker du. Nej, men det gör sånt här ju. Det gör bara ont i början. Håll, försök, och så där. Jaha, men David, har inte du fått upp dit än? Där, och. Kom till pappa, nu ska jag bara. Nej, du kan inte säga så. Häll av vätska. På min hand. Det är inga problem. Nej, men det är inga problem. Det är tydligen tradition. Skål. Sur le dépoli de mon réflexe. Det är äkta mums filibappa tycker jag. Tu me fixes et je t'allume mon couleur. Fan Johan, så jävla schysst att vi fick komma hit och inte lära oss, men jo, men vi lärde oss ju hur man gör, men vi bara inte kunde göra det kanske. Nej, men kanske också att jag lärde dig någonting. Det är absolut, absolut. Nu ska vi dra till restaurangen och käka fisken som vi köpte versionen. Kul. Sådär, nu har det blivit dags att avnjuta våra fynd från fiskauktionen på stans just nu kanske mest exklusiva restaurang. De har bara 6 platser. Träffa José. Nu är det käkadags, så nu ska vi till José och äta japanskt på vår fisk. In med det här vår extremt färska fisk. Ja, extremt. Det här är kanske den största upplevelsen för mig 2016. Oj. Jaså? David, välkommen till Göteborg. Kom. Göteborg. Nej men tala till mig. Åh gud, jag är så exalterad att jag håller på att dö. Jag är så exalterad. Det här är så underbart. Hur gör man för att få till det perfekta sushi-riset? Första du gör är att tvätta riset. Men det är så många gör fel, det är att de har mycket kontakt med riset. Och då gör du sönder det. Och så vill du skölja av det några gånger. Och jag brukar skölja av det ungefär 9 gånger. Så 3 gånger är det jättevarmt. 3 gånger typ så här ganska ljummet. Och sen 3 gånger ganska kallt. Sen så vill du koka en vinäger med lite salt. Och jag kör alltid minimum 500 gram ris. Så jag väger 500 gram ris och så kokar det. Och så kör jag 1 deciliter med vinäger. Men det första vi gör är att välja ut ett ris som är väldigt bra. Så vi har kvalitetsris. Vi vill ha ett kortkornigt ris. Så du vill ha sådana här. Du köper på Clas Ohlson för typ 200 spänn. Och sen så vill ni ha en sån här. Och det här är lite mer... Du bad dig om det här. Ja, absolut. Det här är någonting som alla borde ha. Det är fortfarande hemmanivå. Så ni kommer få det här med dricken som ni får här. Ni ska få det även med lite ponzu. Som är sojasås som är kokt med lite mirin. Och sen är det lite mandarinjuice. Och lite rökt torkad fisk. Ungefär 30 olika grejer här. Är det okej eller? Om det är okej. Det blir så tysta. Det är björksav. Alltså vet du vad, jag är nära till tåren. Redan på andra rätten. Hur ska det gå för mig? Ett ostron som vi kör till 62 grader. Och det är svenska ostron från Grebsa. Jag vill nästan inte äta det här för att det är så fint. Makrill. Kockarnas Joe Labero. Så det här är en kakigori-maskin. Den hyvlar is så det blir som snö. Så ska ni få det. Nej men du tar att det här är ju så sjukt. Det snöar på riktigt. Det är sjukt. Ja, det snöar. Ja, visst. Nej, din lilla. Då så. Tack. High five. Namaste. Det där är någon indisk grej. Gotcha så samma desta. Hej, arigato gozaimasu. Ja, men alltså, herre Jesus Marie. Wow. Det här är... Det var äkta wow i munnen. Ja, jag har inte ens ord. Ja, det där var cirka 0% äckligt. Men det blir ännu bättre, för nu har jag fixat en grej till kakan som jag vet att de kommer älska.
du har ju någonting som du har hållit på och snackat om. Jag har märkt lite grejer, vi har sjungit lite. Och jag tänkte att vi skulle få till en, liksom en trio, en liten treenighet. Att vi skulle kunna göra en musikalisk grej. Och ja, du kan ta en kik faktiskt. Nej. Nu ska vi se. Skämtar du? Nej, det här händer nu. Nu gör vi det bara. Fjärsa. Hallå Niklas! Tjena! Hur står det till? Bra! Nej, jag dör, vad kul! Nej, gör inte det, du ska köra. Det är ju ganska gott om plats i den här. Ja, jag gör det. Har du något specifikt Göteborgsminne som du kan dela med dig av? Jag har ju ett jättefint Göteborgsminne, men då blir alla som håller på Blåvitt så himla sura om jag inga drar. Problem, det kan du dra. Det skiter vi i Göteborgs film. Det blir så dålig stämning. Det är så dålig stämning. Jag tror vi ser vart den här historien är på väg. Jag tror att någonstans. Det här kommer klippas bort. Ja, det tror jag också. Men Niklas, här är ju trädgården där du ska köra i höst, va? Ja. Hur känns det då? Ja, precis, den är ju här. Ah. Ja, men det känns ju otroligt kul. Men är det liksom, vad är det för slags show? Hur har du lagt upp den, om du kan avslöja det? Nej, men det är klart att det är mycket musik, förstås. Men det är också lite gott snack. Ja, det är ganska mycket snack också. Absolut. Men är det en greatest hits? Kommer man få alla, om man vill ha det? Ja, man kommer få alla, då får man alla hits. Men får man önska låt eller som du ska spela? För nu kommer ju jag och David. Ja. Okej, jag skulle gärna vilja önska Danna världen en stund. Heter den så? Den heter så. Och den är jag, gjort ihop med Anders Glenmark och Orup. Åh! Jag dör! Jag har ett jobb, det är men ingen vidare. Hör du stämman? Ja. Och ta min hand, då hör jag fåglar sjunga och marken börjar gunga. Oh, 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 oh. Jag känner en ren känsla. Det var en ren känsla. Oj, oj gud. Det här är, vänta, är det här starkaste som hände i mitt liv någonsin? Uff. Ja, det är det. Niklas, det här var så stort för mig. Men alltså, är det skillnad på så här, Göteborgspubliken och andra städernas publik? Ja, det är mer armarna i kors i Stockholm skulle jag säga. Om man skulle jämföra dem, ja. De två städerna, så är det är lite godare stämning här. Jag stänger dörren, kommer hem. Vi luktar fan och steker strömming nu igen. Det är något med fläkten som är fel. Du skulle skratta om du såg mig. Och 47 mil härifrån checkar du in och får ett rum. Varför är du i Göteborg? Jag ser på nyheter och sport, du kommer ringa om en stund. Varför är du i Göteborg? Varför är du i Göteborg? Varför är du i Göteborg? Därför är jag i Göteborg. Åh gud, vad fin. Vad härligt. Tack för att jag fick sjunga med dig. Ja, men tack själv för att jag fick. Tack för att. Tack David. Jag menar, vi kommer ses i höst. Ja. Då kommer se två ivriga folk. Hände det precis? Jag tror att det precis hände. Ja. Kan vi dra och käka nu? Ja. Du över det. Ja, absolut. Håkan. Ja. Nu är vi igen i en grill. Jag ska, innan vi går in ska jag säga, det här är Håkan Hellströms favoritrestaurang. Så om han är här eller kommer in, gör ingen stor grej av det. Men det är han lite därför jag är, men för att vi ska käka gott. Och vi får käka fisk hela jävla dagen. Så det här kommer bli supersmarrigt. Oj, tusen tack. Men det här är världens rätt, du vet det väl? Jo. Vilken jävla dag vi har haft. Ropade hem lite fisk. Tre lådor. Åt upp fisken, inte all fisk men lite grann av det i alla fall. Och sen åkte vi lite bil med Niklas Strömstedt. Du hade fixat med Niklas så fint. Jag blev rörd över att du bryr dig så mycket. Det var roligt och mysigt och fint, skulle jag säga. De tre hörnstenarna. I livet. I livet. Och jag tror också att han, liksom jag, tyckte att det kanske var ett minne för livet.
Men imorgon gör vi en till dag, va? Ja, och då är det min dag. Är det det? Mm. Ja, då ska det bli spännande att se vad du hittar på då. Då. Håll i hatten. På 47 mil härifrån checkar du in. Jag får en stumma fritid i Göteborg. Ja, det här är ju liksom världens göteborgare. Ja, för fan. Jag kan inte prata. Vi ska måla varsin karaktär. Jävligt, jävligt.